Tjena alla och välkomna till en helt ny video. Som ni ser så står jag upp. Och det här, jag vet inte om det här är helt nytt i FIFA eller svenska FIFA-communityt, att någon person står upp och gör en video. Men i alla fall, jag kommer göra det här troligtvis framöver om det är så att ni gillar det. Så ni får jättegärna ta och skriva en kommentar där nere. Gillar ni att jag står upp? Alltså, om man tänker att det blir streams också, kanske. Men alltså jag tänker typ såna här videos där jag bara ska göra som idag en club tour eller pack openings eller alltså såna här videos där jag liksom kan stå ut i, eller kan stå upp istället för att spela matcher. Då kommer jag stå upp om det är så att ni gillar det. Sen kan man självklart ändra bakgrunden lite grann också, för jag tycker bakgrunden är inte den roligaste just nu. Men jag ska försöka, alltså skriv en kommentar ner också. Vad skulle jag kunna göra, alltså vad skulle jag kunna lägga till i bakgrunden för att det ska bli lite roligare att kolla på. Jag tänker typ att kanske köpa någon ljusslinga eller någon sån här ljudbelysning. Alltså någonting bara lite kul och liksom, ja, så att det blir lite roligare att kolla. Men idag blir det i alla fall en klubbtour och min klubb är faktiskt jävligt bra i år. Alltså jag har jävligt mycket coins och allting. Men jag tänker såhär, det är måndag idag, så jag tänker att vi går in och börjar öppna mina två 15 packs. Och jag håller faktiskt på att spara lite packs också. Jag har 200 kopax, fick guld 1 i denna weekendling med två disconnections med, och sen två matcher marginal. Så hade jag inte fått de två och hade kommit emot samma motstånd som jag hade på, att jag hade troligtvis fått svårare motstånd om det så att jag hade gått bättre rekord. Men i alla fall, hade jag haft samma motstånd så hade jag liksom haft två matcher på mig att få en vinst för att få elit då. Men jag blir bättre och bättre på spelet, jag är snart i division 2 också. Men i alla fall, vi kan börja med ett första. Alltså jag säger som förra gången, vi kommer inte få walkout. Så kan vi jinxa det? Nej, det kan vi inte. Kommer jag en border? Det är ingen border, fan. Vi har en icon i alla fall, Lavezzi. Nej, men det är skit, jag vet inte. Vi hoppas på att få lite konditionskort kanske. Alltså jag vet inte fan, de här paxen brukar ha två konditionskort. Lavezzi, vi får diskala dig tyvärr. Clickbait, diskar en icon. Nej, ska jag. Vi tar andra 50k-packet också. Come on. Ingen walkout. Border nu då, kom igen. Ingen border i den heller. Alltså de här 50k-packen är ju inte de bästa. Party! Ja, jag vet, han kanske går för lite. Jag tänker SBC, så till 2 rated. Jag vet faktiskt inte. Vi har Dron. Nej, vad är det för pack? Inga konditionskort. Vi får ta och discarda de där två. Då har vi i alla fall öppnat våra två 50k-packs. Och jag tänker också på det här. Är det så att just du också vill börja spara dina packs från både Weekend League och Division Rivals och vill att jag ska öppna alla de här packsen i en stor, stor pack-opening under Team of the Year, så får du jättegärna ta och kontakta mig på Instagram då. För jag kan garantera att så sparar du packs och tar över typ 20 pack som är bättre än 25k-packs, då kan jag garantera er en plats i en video eller stream där jag öppnar era packs. Så börja spara era packs på ett. Alltså, jag tänker så här: fatta vad sjuk pack-öppning det hade varit om till exempel 5 personer av er sparar era packs lika mycket som mig då, så att man kanske får ihop packs värde 1-2 miljoner coins. Alltså packs värde där. Så liksom, fatta hur sjuk pack-öppning det hade varit om jag hade fått öppna era packs då liksom. Så ja, bara kontakta mig, Instagram, DM, jontosund-kd, bara ta och adda mig eller följ mig och sen skriva ett meddelande. Men i alla fall, vi ska gå in och kolla min klubb då. Jag tänker så här, vi börjar med, ni såg min trupp där, men vi börjar med att gå in i min klubb och se vilka. Ja, vi börjar med tradable-spelarna på att de är lite tråkigare, untradable är lite roligare. Så vi börjar här, längst fram, vi har en del lånespelare, vi har Ronaldo, Neymar, De Gea, Griezmann, Eriksen, alltså jag använder inte de här. Kanske ska sätta in Neymar och Ronaldo som supersalt framöver, jag vet inte. Men i alla fall, vi har Del Piero. Många vet ju redan det här. Men Del Piero, han är helt jävla galen. Han har, ni ser ju på hans stats, han har väl gjort typ en 100, eller 230 poäng eller vad fan det blir. På 160 matcher. Han är helt galen i alla fall. Han har börjat tappa lite så här mål, alltså göra så mycket mål per match. Men jag är en ny riktigt, riktigt grym spelare i laget som gör poängen eller vad man säger. Vi har Alba, ska kanske sälja han. Jag har gjort ett untradeable lag som är ganska bra, så jag funderar på att sälja en del av de här. Vi har Spani, Donnarumma, det här är endast till lite trading eller vad man säger. Ramos, Cavani, David Silva, det här är bara trading. Jag kommer sälja av de här om några dagar tror jag. Vi får se lite om det kommer en SBC som gör att de går upp i pris. Men vi har i alla fall investeringar 86 ratade. Vi har Ederson,
Zlatan, jag vet inte. Det, de här är inte så roliga på att det här är bara investeringar. Men i alla fall får vi se om vi kommer bak till lite roliga. Här har vi Fred. Riktigt grym spelare. Tror jag har kört ganska mycket man. 170 matcher, helt grym. Hoppas han får fullt med skor snart. Men i alla fall så har vi även Valencia som har spelat jäkligt mycket. Jag har kört han alltså nästan 400 matcher, jävlar mer än vad jag trodde. Sjuk han är alltså, han är riktigt bra faktiskt. Prisvärd just nu med tanke på att han är väldigt billig. Sen så kan vi gå in och kolla mina untradeable. Vi går in och tar inte position. Fan ändrar man där då? Nivå här, guld. Och de första guldspelarna jag har här är ju, ja, det här är liksom så här bara SPC material. Jag har ju tagit untradeable packs i Division Rivals. Jag börjar komma lite roligare. Chilwell och Olsen. Inte de bästa röda. Jag har faktiskt haft jävligt otur med de här röda i år tycker jag. Fått två stycken okej, men resten har varit skit. Jag har kört varje Weekend League nästan. Jag har missat en Weekend League. Men i alla fall, vi har Paulinho här. Riktigt roligt kort. Helt okej, men så här, ja, det finns bättre spelare liksom. Sen har vi Moy. Kört han lite grann. 10 matcher, ett mål, två assist. Helt okej. Bakayoko har inte kört någonting. Jag ska även visa lite lag sen när jag håller på att sätta ihop. Jag vill få in Bakayoko ett lag, för han är väl så här, han är icon inom FIFA liksom. Batshuayi, om ni har han röd så rekommenderar jag honom faktiskt. Han är ganska seg, han har inte så mycket pace. Men han har bra skott, jag har satt en hunter på honom. Så han får upp sina skott en hel del. Men i alla fall, han har sjuka finesskott. Han är dubbelfotad, så liksom, ja, fel fot, fem star. Det är bara att bomba dit den vilket håll man vill. Nu kommer vi till den här riktigt rolig sida här. Vi har Donnarumma, vi har Parolo. Ja, han är beast alltså, supersam. Zaha. Jag kan inte säga att jag ångrar att jag gjorde han, för att han är lite ikon i min klubb. Jag har kört mycket med hans vanliga kort. Men han är inte så bra alltså. Man märker det nu när man börjar få bättre spelare. Han är inte så bra, han har väldigt dåliga skott. Men skitsamma, vi har Färman, kört en del man. Laporte gjorde endast för sitt spel och det är roligt spel att ha. Supersub, Bruno Fernandes, sjuk han är. Lucas har kört många matcher med, 513. Han var en av dem jag spelat mest med. Eller det kan vara en till jag har spelat en eller lite till med. Men jag vet inte. Kokea, SPC-material snart, jag vet inte riktigt vad jag tänker med det. Sen så har vi Allison och ja, här har vi William röd. Men liksom, det är så här. Alltså det är William, jag använder inte han. Jag använder han inte, så bra är han inte. Det är två som jag är liksom nöjd, okej nöjd med liksom. Det är Bailly och det är William då. Men det känns ändå som att efter att jag spelat Weekly och kommit guldet nästan varje vecka, så borde man fått någon bättre. Men i alla fall, William och Bailly, jag har ju fått okej i själva 100-packsen. Men nu är vi på sista sidan här och här har vi en riktigt rolig sida. Vi har Ta uppgraderade. Han är beast. Jag ska visa ett lag som har byggt man sen. Sen så har vi den här killen. Ni har några dagar på er att göra han. Ni ska gå in i en online-säsong med fullt ML. Eller inte online-säsong, online-match. Ja, bara vanlig online-match eller vad fan det står. Och sen med fullt MLS-lag. Han är så jävla bra. Han sätter den från höger, han sätter den från vänster. Han gör sjuka mål för mig. Han har alltså gjort 37 poäng på 19 matcher. Han är helt galen. Och det här är liksom Weekend League. Så ja, ni förstår. Han är riktigt grym. Så gör han om ni inte har gjort han. Jag är en hunter på han. Sen har vi Fernandinho med 536 matcher. Beast är han alltså. Riktigt, riktigt beast. Juan Fran, bästa högerbacken på spelet. Skulle jag kunna gissa på. Naldo. Helt oväntat bra. Alltså 64 pace, det är lite för lite egentligen. Men han är bra. Det är det som är det jävla, det är konstigt. Jag bara såhär, Naldo han kommer aldrig spela med ingenting. Men han är bra, det är det som är det roliga faktiskt. Milinkovic-Savic, ja, grym. Nu när jag börjat spela med han. Pedro, roligt kort att ha, ja, framtida SPCS kanske. Sterling, snabb som få. Och sen har vi Kroos och sen Hazard. Skulle kunna tänka mig att Hazard är den jag spelat mest med, tänkte jag säga. Han har inte spelat 500 matcher ens. Så då är alltså Fernandinho den jag spelat mest med i år.
Han går in i många lag liksom, så jag förstår det. Men vi har även lite trupper som vi ska gå in och kolla på, för jag har en hel del som jag tänker visa er, och jag kommer troligtvis sälja lite spelare framöver. Men vi börjar med ett fullt untradeable lag minus Varane, minus Del Piero och minus Fred. Resten är untradeable. Anledningen varför jag döper liksom untradeable, jag har Del Piero i alla mina lag, och jag kommer ha kvar den ett tag till. Det är om jag säljer han och köper Ronaldo till Madier om jag får råd. Det är den enda personen jag skulle kunna tänka mig att sälja Del Piero för, han är så jävla bra. Men Varane också, jag vet inte. Det här laget kör jag inte med. Det var kul att visa upp lite lag jag har. Sen ska vi gå in här och kolla på mina andra trupper. Vi kan börja göra så här. Vi går in på ett lager som jag har gjort i koncept. Skulle ni kunna hjälpa mig att bygga ihop det här laget? Skriv det ner i kommentarerna, typ så här: vänsterback, striker, striker. För jag kommer troligtvis göra sådär, och sen då Mendy om han får ett sån här footmaskort. Så vilka två strikers tycker ni att jag borde ha? Man kanske kan göra sådär dock. Och sen, man byter ju självklart in-game. Men ja, vilka två strikers från Serie A hade ni lagt in här? Jag vet inte, nu får inte Milinkovic-Savic, men jag vet inte, Immobile kanske. Jag vet inte, skriv det ner i kommentarerna vilka ska jag liksom fylla ut det här laget med. Fullt liksom serialag plus Tao lite. Och sen ska vi gå in på mina vi kan gå in på det här laget, kan vi göra. Det här är det laget jag körde med i början av den här weekendligan. Bartroway, som sagt, började starta hans CM. Men jag tar upp han som striker senare sen i den här formationen. Jag hade kört Pogba som striker och sen satt ner på CDM. Fungerar helt okej, men alltså igen, jag är inte nöjd med det här laget alltså, helt ärligt. Jag tycker Albas vanliga kort var nästan bättre än det här. Och jag köpte hans på att jag trodde han skulle gå upp i pris, men han har gått ner i pris. Så ja, det är inte så mycket att göra. Vi kan gå in på nästa lag här. EA, Fix, FIFA. Nej, vi kan ta Untradeable BPL kan vi ta. Det här är det här laget jag gjorde skådbilder på. Fullt BPL-lag. Fungerar, jag kör inte med det. Men det är så bara skönt att fullt Untradeable-lag så att man kan switcha. Och så slipper man stress konditionskort. Sen så har vi EA, Fix, FIFA. Mina lag, BS och Glory, EA, Fix, FIFA. Nej, det är ju det här. Nej, då är det BS och Glory jag inte har visat till Arne. What the fuck, det är exakt samma lag. Okej, det är bara olika lagnamn. Okej, skitsamma. Jag går in på nästa. Random. Det är tusan vad det här är för lag. Det här är det laget jag kör med. Men varför har jag två lag av alla? Det är ju det där laget jag kör med. Jag tänker även att jag ska gå in och visa ingen taktik på det här också. Men det här är i alla fall det laget jag kör med just nu. Jag körde med det här hela weekend-ligan. Mina 10 sista matcher körde jag med det här laget. Och jävlar vad jag köttade. Jag gick alltså 9-1 med det här laget. 9-1 gick jag med det här laget. Nej, det gjorde jag inte alls. 7-1 gick jag. För att jag körde inte klart week, eller jag hade två matcher marginal, så det var därför. Men i alla fall, alltså jag kan säga så här, backlinjen, ni var, vad fan håller du på med? Jag håller med er. Weiser. Han kanske ska ut, jag vet. Ska köpa Alex Telles bättre kort igen, för han är helt sjuk. Men liksom, okej. Men mittbacksparen, Naldo och Ta, de är beast alltså. Och sen med Färman och mål. Det kan inte bli bättre försvar. Jag har faktiskt funderat på att sälja av Pogba, Varane, Ramos. Då får jag ut typ 1 miljon coins. Och så kan jag köra med det här laget. Och typ köpa in Hönnon högerback. Jag vet inte, Icon högerback, jag vet inte. Men det finns ingenstans jag kan få in någon ny spelare. Jag vill typ ta ut Fernandinho så jag tänkte typ Gerard, Icon, Prime eller något. Men liksom helt ärligt alltså, det här laget fungerar så bra. Och nu kanske ni tittar snett på mig. Men sådär in-game. Och sen då med, vad heter det? Jag ska visa min in-game taktik också. Som inne här så, jag kör aldrig balanserat utan liksom, vi börjar med extrem defensiv. Jag kör en 4-2-3-1. Tycker den här formationen är den bästa defensiva. För det blir ändå, man har lite tryck uppåt, men den är väldigt defensiv också. Så då kör vi med Del Piero, Cam, Milinkovic-Savic, Fernandinho och han sa, ja liksom så här. Och då, i den här formationen så springer även Sterling och Hazard lite neråt i banan som gör att man får en hel del spelare hemåt. Så den här kör jag liksom nästan parkera bussen på, eller vad man säger.
liksom som en sista... Alltså har han hur mycket press som helst och vill bara försvara en ledning, då ändrar det till den formationen. Här har mina ingen tactics... vänta nu. Där har vi mina ingen tactics, det är bara att kolla av. Jag har inte så mycket anvisningar på dem förutom att min... Jag har det på alla mina formationer, eller så här, att backlinjen ska ha, vad heter det, aggressiva brytningar på hela försvars backlinjen. Även i vissa formationer, stannar försvar vid anfall, har jag på mina två CDM-sidan här. Men i alla fall, det är inte så jätteviktigt, där får ni känna av själva hur ni vill spela. Ingen tactics, bara kolla av. Och jag kör den så här. Martinez vänster striker, hans finesskott är gudomliga. Så kör jag Del Piero striker egentligen, och sen Hazard Cam. Det var bara att jag var tvungen att ändra nu när jag försökte göra den här spelaren man ska lämna in i SPCS på, att man behöver göra mål med typ en League One spelare eller vad det är. Så då har jag satt in Hazard, nej, då har jag satt in Neymar eller Mbappé på striker, och därför så är Hazard på striker den här. Men i alla fall, fungerar riktigt riktigt bra. Milinkovic-Savic, om ni har gjort den, ha en supersub eller få in han i ett lag, för han är grym. Och sen har vi offensiv, bara kolla av ingen tactics. Del Piero, Cam, Martinez, Hazard, Sterling, Fernandinho, Milinkovic-Savic och backlinjen samma. Fungerar mycket mycket bra den här formationen. Det här är den bästa formationen, och tillsammans med mina ingen tactics, det här är svinbra, så jag lovar. Som sagt, snart division 2 med det här laget också liksom. Kör nästan aldrig den här formationen, eller kör nästan aldrig extrem offensiv. Men när jag väl gör det så, 4-3-3 offensiv, bästa offensiva formationen enligt mig. Och sen bara kolla av ingen tactics, det är bara fullt fart uppåt. Men jag vet inte riktigt, jag kan även gå in och bara visa er lite snabbt min transferlista inför, alltså ni som är intresserade av trading. Så för er som inte är intresserade av trading, får jag ta och tacka för att ni kollar på videon. Men jag ska bara gå in och kolla lite fort på min transferlista här. Ett tips är, säljer jag för Lazy Buyers, jag sålde min Rodrigo igår, för er som var inne i streamen, så fuckar jag han. 40k, väldigt bra pris faktiskt. Ska som sagt köpa tillbaka Alex Telles uppgraderade kort nu när han gick ner i pris. Men Müller såldes, han går för typ 18k, 4k profit på en Lazy Buyer. Perfekt. Men vi har liksom så här, jag bara listar upp de här till Lazy Buyers hela tiden, så får vi se vilken som säljs. Kanske ska dra ner priset på dem lite grann. Men i alla fall, vi har en hel del informs. De har inte gått upp så överdrivet mycket, någon av spelarna, varken 83, 84 och sånt. Men jag tror att han kommer göra det, för det är det som är grejen, att om jag får förklara det så här, så är det att marknaden är så medveten i år om att de här grejerna kommer komma. Folk investerar innan. Och nu, när 84 har gått ner lite grann, så är det för att alla som investerat har sålt av. Och sen på att folk vill ha ut coins i sin klubb, medan folk som är lite mer involverade håller kvar dem. Och sen så blir det ju att de har ju sålt av sitt, och då har de gått ner och sen kommer de gå upp igen. Så jag tror att 84 kommer gå upp igen, på att det är liksom, det är en hel, vad är det? Det är ju 30 dagar fort man ska hålla på, det har gått typ 3-4. Så de kommer gå upp, det kommer behövas mycket SPCs. Jag skulle kunna tänka mig att det kommer även en inform SPC, vi får se lite. Men jag har kvar min 84, jag bara har kvar allt i klubben, säljer av om ungefär en vecka skulle jag kunna tänka mig. Men vi får helt enkelt se. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Det är bara att skriva där nere i kommentarerna. Gillar ni att jag står upp i en video, rör lite på, ni förstår vad jag menar, att liksom det blir lite mer liv i videon skulle jag kunna tänka mig. Och även skönt för mig att stå upp istället för att sitta ner. Så ni får en fortsatt bra dag. Glöm inte tumme upp om ni har gillat videon. Ha det bra alla. Hej.